Okej, då kör vi igång igen med nästa film. Vi ska se här. Jag har gjort en liten tidslinje här. Lite lutande. I de förra filmerna så pratade vi framförallt om jordbruksrevolutionen. Och vad det medförde, vad det betydde. Man brukar säga civilisationsutveckling börjar här, så att säga. Vi blir civiliserade, vi är inte längre vildar eller nomader som bor i naturen. Utan nu har vi börjat skapa städer och arbetsdelning, heter det. När man delar, man delar upp arbete. Vissa gör, håller på med hantverk, vissa håller på med försvar, vissa håller på med jordbruk, vissa håller på med boskap, vissa håller på med religion och vissa håller på med att styra och ställa som politik. Och när man får ägna sig åt en och samma sak så naturligtvis blir det ju så att man blir duktigare och duktigare och man utvecklar nya tekniker och nya metoder. Innan jordbruksrevolutionen så fick man ju göra allt själv i stort sett. Den här arbetsdelningen fanns ju inte på samma sätt. Lite grann fanns det ju naturligtvis kanske mellan män och kvinnor. Att männen var ute och jagade och kvinnorna tog hand om hushållen och boplatsen. Men det är vad man kallar för början på civilisationens utveckling. Civis på latin betyder ju medborgare. Och det är de som bor i borgen, det är de som bor i staden, va? Innanför murarna. Och sen har vi pratat om, gick vi vidare, vi pratade om Mesopotamien och lite Egypten med pyramiderna och Grekland där demokratin uppstod. Men det är ju inte alls någon demokrati i vår mening. Även om det var väldigt många som fick vara med och bestämma. Till exempel det 500-dels råd som fanns i Aten. Och även Sparta hade en viss form av demokrati faktiskt. Två stycken stadsstater i Grekland. Sen kan man tog upp lite om Rom, romarriket. Så ett enormt rike och fanns från 500-talet till före Kristus till 500-talet ungefär efter Kristus. Då det föll. Och det har man diskuterat mycket hur kunde detta fantastiska rike som var så väl organiserat plötsligt bara splittras och ramlar ihop som ett korthus. Men det gjorde det i varje fall. Gick det snabbt eller gick det långsamt? Ja, det diskuterar man fortfarande. Det finns olika teorier om det. Efter det så pratade vi faktiskt om folkvandringstiden. Hur germanfolk trängde in i romarriket. Det är ju naturligtvis också en anledning till att romarriket inte lyckades hålla ihop längre. Attackerna och anfallen från olika folkgrupper som ville ta del av Roms rikedomar blev för stora, blev för många. Och sen kommer vi då till också på 500-talet då Mohammed grundar islam och araberna tar över mycket av den här romerska kulturen och den grekiska kulturen faktiskt. Under många hundra år. I Sverige och norra Europa så är vikingatiden naturligtvis viktig. Dels var de ju rövare och banditer men också duktiga handelsmän och spred handeln över Europa. Och naturligtvis var det ju också det dåliga försvaret som gjorde att vikingarna hade möjlighet att plundra och röva och ta över andras område. De tog ju faktiskt nästan hela England till exempel och norra Frankrike. Det är ju Normandie kommer ju från ordet normander och normander det kommer från nordmän som bodde, folk som bodde i norr, i Norden. Sverige, Danmark, Island, Norge. Och försvaret i Europa efter romarrikets fall, det var så uselt, det var så dåligt så att det var inga stora problem för vikingarna. Det var så, har blivit så, här sker ju en väldig utveckling
i romarriket. Men efter romarrikets fall så går utvecklingen nästan bakåt faktiskt. Ja, vi kom fram till medeltiden här. Man brukar säga det att Rom faller ungefär 476 efter Kristus. Men det är egentligen bara Västrom som faller, alltså västra Europa. Östra Europa med centrum i Konstantinopel, i dagens Istanbul, kallas Östrom. Och det fanns kvar, brukar man säga, ända till 1453. Då är det så att turkarna intar Konstantinopel, som alltså har varit en romersk central ort. Samtidigt under den här tiden så berättade jag också om att kristendomen sprider sig över Europa. Och på något sätt så för de också vidare den romerska kulturen. Och romerska skriftspråket, latinet, de för med sig organisation och den romerska rätten, alltså lagstiftning och såna här saker. Och hur man dömer och hur rättegångar går till och såna här saker. När det gäller kontrakt och avtal, det var också väldigt mycket romarna som skapade formerna kring det. Och det är för kristna kyrkan och munkväsendet, klostren, för med sig mycket av det här. Och litteraturen från Grekland och Rom, den sprider sig vidare via eller genom kyrkan och klostren. Och man brukar säga det att vår historia är ganska, i varje fall i Europa, så minskar utvecklingen. Utvecklingen går neråt här helt enkelt. Man brukar kalla det för den mörka tiden, den mörka medeltiden. Men sen började det hända saker här i Europa i varje fall. På 11, 12, 13, 14, 1500-talet. Och det är ju senmedeltiden vi pratar om. Då har kunskapen börjat utvecklas och spridas. Kyrkan börjar faktiskt få en motvikt eller motkraft från någonting som man kallar för vetenskapen, som börjar utvecklas här. Ni vet, Bibeln och de religiösa texterna säger ju ofta att jorden är skapad av Gud och såna här saker. Men vetenskapen börjar nu intressera sig för hur naturen fungerar. Och de märker ju naturligtvis att vissa saker med böckerna, vetenskapliga böckerna, så stämmer inte överens med vad Bibeln och Koranen och andra religiösa texter säger. Och det blir också mer tillåtet att hålla på med vetenskap, även om de har väldiga problem. Kyrkan är ju inte glad över den här vetenskapliga utvecklingen. Utan på 1500-1600-talet så bränner man ju faktiskt de här människorna för kätteri. De blir bannlysta. För att de säger saker som kyrkan inte håller med om. Det står ju absolut inte i Bibeln, det som vetenskapen säger. Och då har vi ju Copernicus, vi har Kepler, vi har Galileo, vi har Giordano Bruno, vi har Francis Bacon. Och vi har även Isaac Newton som kom här på slutet. Medeltiden, som jag pratade också om, var ju ett feodalt samhälle. Det var underutvecklat, man var jordbrukare och ofta ägde man inte sin egen jord, utan man fick alltid betala en stor del av sitt överskott till en feodalherre, eller länsherre hette det också. Det fanns ingen egentligen centralmakt någonstans och de hade inga som helst rättigheter eller möjlighet att påverka sitt liv. De fick alltså inte ens gå, de fick inte flytta från en gård till en annan gård till exempel. Eller säga, nu sticker jag för nu vill jag göra någonting annat med mitt liv. Nej, du var bunden till jorden där du föds, ska du också vara. Så det är medeltiden. Samtidigt då som så sprider ju kyrkan och klostren
den här litteraturen, den här vetenskapliga litteraturen och alla de frågorna som greker, till exempel grekiska filosofer, ställde sig, de texterna börjar folk läsa och intressera sig mycket mer för nu. Och det gör att man börjar ta upp den här kunskapen igen. Och det är naturligtvis också via boktryckarkonsten. Det var mycket, mycket lättare att sprida böcker än man snabbt kunde trycka upp likadana texter hela tiden. Man satt inte och skrev böckerna för hand, utan man kunde trycka böcker. Och det visar sig också, det hände väldigt mycket efter boktryckarkonsten, som var någon gång 1450 eller 60 eller något sånt där. Så växer intresset för politik och konst och litteratur. Och den tiden kallas för renässansen här. Framförallt brukar det vara på 1500-talet man talar om renässansen. Renässansen bidrar ju sen också till någonting som vi kallar för upplysningen. Och upplysningen, på engelska enlightenment, betyder ju att man faktiskt tänder lamporna. Tiden innan har varit mörk, tycker man. Kyrkan har haft väldigt mycket makt över människors tankar och idéer. Men nu börjar en kritik växa fram mot kyrkan. Bland annat på grund av den vetenskapliga utvecklingen. Till exempel så säger man att jorden inte är världens centrum, som det står i Bibeln. Gud har skapat jorden och människan till Guds avbild och såna här saker. Utan man upptäcker att jorden är bara en liten prick i rymden. Och så jorden kretsar faktiskt kring solen. Och solen i sin tur kretsar en liten del av en galax. Så man bör förstå att att det som står i Bibeln, allt som står där, är ju inte helt riktigt. Tycker man. Och under renässansen här också, om vi går tillbaka till 1500-talet här, så 1493 eller 1492, jag kommer inte ihåg exakt, så får ju Columbus, en äventyrare, en sjöfarare, möjligheten med spanska pengar, möjlighet att åka, hitta en snabbare väg till Indien. Och han tänkte sig faktiskt att jorden var rund. Det trodde man inte på den tiden, man trodde att jorden var platt. Det är ju det vi ser. Vi ser ju inte att jorden är rund. Men han tänkte sig att jorden var rund, och om den är rund, då måste det finnas en annan väg till Indien än den vanliga vägen som gick via Afrikas västkust. Man kunde åka kanske rakt över Atlanten och komma till Indien. Så det gjorde han med 3 stycken skepp. Och han upptäckte ju land som ingen annan hade sett förut i Europa. Och fanns inte med på kartorna. Och det kallade han för Västindien. Och människorna som bodde där på öarna som han träffade på kallade han för indianer. Efter Columbus så kommer det ju många spanjorer och portugiser. Och Amerigo Vespucci och Cortes och Pizarro kommer till Spanien, och de upptäcker ju att det finns guld i mängder som inkafolket, aztekerna, mayafolken har i Sydamerika och i Mexiko. Så de reser ju dit med massor med skepp i 100 år och plundrar så mycket de kan. Det är därför de pratar spanska till exempel i Sydamerika, och i Brasilien så pratar de portugisiska. Det är ju för att spanjorerna var där först och portugiserna. Man får